mot sånn smasher, men blokker ned her, og han blir ned av bløtjen han. Og han fyrtøy jo ned det, og det er utrolig mye, Henning. Du kaller skakka gjerne, det er fyrst til. Ja, nå får jeg glede, sier Eiler, jeg vet ikke. TP-server, Marina, Market, tenker mot det, og Vesterlig, og så er det Henning, jeg sanker bare en av vi, kom, kom til Lopra. Og bare synes jeg, kom, kom til Eios. Ja, ja, og her var noen leie av bussen hans. Eilu tjo og lutsje, Marina server. Anna hold trommar som han har senast dyr i kommun. Tepe server, Marke tenker mot det, han kommer inn av Tepe sinna, og så tar Katrin Lund hamra til plakker ned her. Anna Mia, Solva, god frustrerer etterfra, til takk mot det. Marion, ut av kanten til. Nummer 5, Kjær Mjöller smasher, og han av søylinne, så Mjöller finnes stige. Touch 21. Aina Kalsø. Servar. Maria Rasmussen er klar. Hun har tidskje alt i det, og til Solva som smasher, men blokker ned her. Etle vi 21. Ja, og just beste leikar, vi synner av Birgit, til nummer 5, Kjær Mjöller i det. Nu där Aina Karlsson som säger varför Mjölnor. Godri tar emot det. Upp till Anna Mie. Upp till Katrina Mie. Hon loppar ner om Blatjon. Marion upp till nummer 5. Godri tar emot det. Anna Mie upp till Solve. Smäckar i djungna om blockarna vi är där. Aina för en upphandlare Marion. Hennes hävning för långt i rum till Tepemänna. Och Hanton är och värre i rum. Tar i blocken så Tepe regnar för uppen. Och så är en hånd som Mjölnor i rum nete. Och till Richard Löf. Och det är 22-11 vid TP. Och så var Jesse klar att serva. Ska hon serva det hem nu till stor spurningrum? Här kokar bara i höttene. Så var servar. Väl. Aina tycker mot det. Upp till Mamsen och Marion. Och blockar där! Väl här! Så TP! Katrin och Solva i en majestät. Hintje flaxan till urnätnum. Och lägger låka att det här smashet bra Mjölnor. 22-11. Og så var just klar til enda fyra av serva. Vel serva! Oi! 4-2-1-leve! Det er ikke som Janne kan gjøre av i TP-idea. Så reiser Atle Hattlundsje og klappar TP heim til finale sier. Eller ikke finale sier, finale plus. Så var serva! Marke tenker mot det. Marion opp til nummer 5. Blokkeren skal det bevære, men han får smasje vær bra godt. Og Mjölnor vann stige, og det er 4-2-12. 4-2-12, og nummer 5 som Mjölnor just klara. Absolutt beste leikere som Mjölnor i dag just klara. Kan du gjøre noe vi tepper i dag? Og så er det Maria Rasmus og tenker mot det. Anne Mia opp til Kjær Godri. Tone hamrer til i Blatjån! Og tepper vann! 5-2-12! Det er ikke det kunne gjøre av i TP i det, ikke! Oppå, regn oppå seg går i fjorda setter Nils. Og grokna er vita for å være femsetter, men så er det ikke. TP vurs til helt sikkert at det er eneste liv som kan. Det var SU motstod og gjør til er TP her, og Trondsvar i det. Så helsa dere på å gjøre, og sier takk for det stund. En fantastisk innsats fra TP. Det er helt sikkert til Korte Ivor Mjölnor her i fjorda og sette noen. Det var ikke slinkere valsen noen. Det skulle ikke hende 28 år som hendte i utryet sette at denne bolten ble tiknet fra damen. Og hjertelig et lukke til TP-jentene her. Det var virkelig deilig å sitte. Det var vel virkelig å fortjente det. At han er en helt og Sylvande byrjan på kappen går ärje hade nu spelt sig syntjande in i finalerna. Och ja, sicken i finalen, det är väl Henning. Och på jävla ärje och lätt att kommentera på att jag såg för att lugga så tja att han luttlig vinnare nu från Tamn Inkredalten och i Flåbalti. Nå så tjekker de unnskje. Hette er Gentor og Drøntor 20 år. Tja, TP.
Og så så går Gentor. Gentor 16 vi silver merchant. Så kjøtt vi går Drancho 16 vi gutten merchant om halsen. Og så så går Gentor 14 eisen vi gutten merchant om halsen. Ja, Henning, fram til Jon i TP Flåpalti, hon är sannolig att trycka. Hick ötlis Jonche och hick alla medaljerna. Ja, det är alltid gott, viktigt att det här var en god ungdomsställd eisen. Och TPP vann bronze. Så tycker jag mansunglingarna, mansunglingarna kommer här till sista eisen, det här skulle inte glömmas. Nej, nämligen, det här var ju en öjligare finale i år. Kär där tappte en öjliga gusare av Trutvej och kär femta set blev hejligt 22-20. Så det finns som Finn Thomsen som presenterar för att vunnit. För att vunnit kvät. Och klappa för dem. Vi gör ett högt lag av klappar så unge utav det fått nu. Det sa jag att första där men jag tepe vunnit bronsje. Man så unge gav inte sull. Chapter 16. Finche gott. Och så fick jag resten av himla. Här är en hopp på den här öremedaljen nästa. Och Nils, hattar värst det här? Hattar värst det här, ja. Sicken en dejlig ändå på det här. Men...